Jobba som frisör i Sverige. Hej och varmt välkomna till dagens avsnitt. Jag heter Alfra och arbetar som studie- och yrkesvägledare här på Vuxenskolan. Idag har jag chansen att sitta ner med Elina, en nyanländ elev från Ukraina, som vill veta mer om vad det innebär att jobba som frisör i Sverige. Kan man arbeta hemifrån som frisör? Och hur är det om man inte vill vara anställd? Under vårt samtal kommer vi att utforska utbildningsvägar, viktiga arbetsuppgifter, karriärmöjligheter och hur arbetsmarknaden ser ut, samt dela med oss av tips till dig som drömmer om att jobba med hår. Innan vi sätter igång med dagens lektion vill jag bara tipsa dig om att du kan gå in på alfrasvenska.se och göra ett gratis nivåtest för att se hur bra din svenska är. Jag lägger länken till hemsidan här under videon så att du enkelt kan hitta till testen. Bra, då kör vi igång med lektionen. Hej Alfra! Tack för att du tog dig tid för mig idag. Jag behövde verkligen det, för jag är väldigt förvirrad och har svårt att bestämma mig. Hej Elina. Välkommen. Vad kan jag hjälpa dig med idag? Jag är väldigt intresserad av att jobba som frisör. Jag har alltid gillat att fixa hår och jag är ganska bra på det själv. Men jag vet inte hur man blir frisör i Sverige eller vilka möjligheter det finns. Absolut, Elina. Att arbeta som frisör i Sverige innebär att du klipper, färgar, stylar och tar hand om människors hår. Det är ett yrke som kräver både teknisk skicklighet, kreativitet och god kundkontakt. Vilka arbetsuppgifter har en frisör? Arbetsuppgifterna är ganska varierade. Du kommer att konsultera kunder för att förstå deras önskemål, tvätta och klippa hår, färga och permanenta, styla hår för olika tillfällen, ge råd om hårvårdsprodukter och hålla salongen ren och organiserad. Många frisörer specialiserar sig också på specifika tekniker, som till exempel färgning, extensions eller herrfrisyrer. Vilken utbildning eller vilka meriter behöver man ha? För att bli frisör i Sverige behöver du en yrkesutbildning. Den vanligaste vägen är att gå frisörprogrammet på gymnasiet. Du kan också gå en vuxenutbildning eller en yrkeshögskoleutbildning inom frisör. Efter utbildningen behöver du oftast arbeta en tid som lärling under en erfaren frisör för att få praktisk erfarenhet och utveckla dina färdigheter. Hur lång är utbildningen ungefär? Frisörprogrammet på gymnasiet är 3-årigt. Vuxenutbildningar och yrkeshögskoleutbildningar kan variera i längd, men brukar vara mellan 1 och 2 år. Lärlingstiden brukar vara minst 1 år. Hur ser arbetsmarknaden ut för frisörer i Sverige? Arbetsmarknaden för frisörer är relativt stabil i Sverige. Det finns en konstant efterfrågan på duktiga frisörer, särskilt i större städer. Konkurrensen kan vara hård, men med rätt utbildning och erfarenhet brukar det finnas goda chanser att få jobb. Vad tjänar en frisör i genomsnitt? Lönen för en frisör kan variera beroende på erfarenhet, arbetsplatsens läge och storlek, samt dina specifika färdigheter. En genomsnittlig lön för en frisör ligger någonstans mellan 25 000 och 32 000 kronor i månaden, före skatt. Erfarna frisörer och de som driver egna salonger kan tjäna mer. Vilka egenskaper är viktiga att ha som frisör? Förutom att vara skicklig med sax och kam
Behöver du vara kreativ, ha ett gott öga för detaljer, vara noggrann, ha god kommunikationsförmåga och vara serviceinriktad. Det är också viktigt att vara tålmodig och kunna hantera olika typer av kunder. Finns det möjligheter att utvecklas i yrket? Absolut. Du kan specialisera dig inom ett visst område, som till exempel färgning, extensions eller herrfrisyrer. Du kan också gå vidareutbildningar för att lära dig nya tekniker och trender. Många frisörer väljer också att starta egna salonger eller bli utbildare för andra frisörer. Kan man jobba hemifrån som frisör om man inte vill vara anställd? Ja, det är möjligt att jobba hemifrån som frisör, men det finns en del regler att tänka på. Du behöver ha ett godkänt arbetsrum som uppfyller kraven på hygien och säkerhet. Du behöver också registrera din verksamhet hos Skatteverket och ta ut de nödvändiga tillstånden. Det är också viktigt att du har en ansvarsförsäkring. Många frisörer börjar med att jobba hemifrån på deltid för att bygga upp en kundbas innan de eventuellt öppnar en egen salong. Tack så mycket, Alfra. Jag har fått svar på mina frågor. Varsågod, Elina. Jag är glad att jag kunde hjälpa till. Om du har fler frågor i framtiden är du välkommen tillbaka. Lycka till med dina studier och ditt framtida yrkesval. Tack så mycket. Hej då! Hej då! Nu lyssnar vi på dialogen en gång till. Den här gången utan hjälp, så att du ser hur mycket du har lärt dig idag. Hej Alfra! Tack för att du tog dig tid för mig idag. Jag behövde verkligen det, för jag är väldigt förvirrad och har svårt att bestämma mig. Hej Elina! Välkommen! Vad kan jag hjälpa dig med idag? Jag är väldigt intresserad av att jobba som frisör. Jag har alltid gillat att fixa hår och jag är ganska bra på det själv. Men jag vet inte hur man blir frisör i Sverige eller vilka möjligheter det finns. Absolut, Elina. Att arbeta som frisör i Sverige innebär att du klipper, färgar, stylar och tar hand om människors hår. Det är ett yrke som kräver både teknisk skicklighet, kreativitet och god kundkontakt. Vilka arbetsuppgifter har en frisör? Arbetsuppgifterna är ganska varierade. Du kommer att konsultera kunder för att förstå deras önskemål, tvätta och klippa hår, färga och permanenta, styla hår för olika tillfällen, ge råd om hårvårdsprodukter och hålla salongen ren och organiserad. Många frisörer specialiserar sig också på specifika tekniker, som till exempel färgning, extensions eller herrfrisyrer. Vilken utbildning eller vilka meriter behöver man ha? För att bli frisör i Sverige behöver du en yrkesutbildning. Den vanligaste vägen är att gå frisörprogrammet på gymnasiet. Du kan också gå en vuxenutbildning eller en yrkeshögskoleutbildning inom frisör. Efter utbildningen behöver du oftast arbeta en tid som lärling under en erfaren frisör för att få praktisk erfarenhet och utveckla dina färdigheter. Hur lång är utbildningen ungefär? Frisörprogrammet på gymnasiet är 3-årigt. Vuxenutbildningar och yrkeshögskoleutbildningar kan variera i längd, men brukar vara mellan 1 och 2 år. Lärlingstiden brukar vara minst 1 år. Hur ser arbetsmarknaden ut för frisörer i Sverige? Arbetsmarknaden för frisörer är relativt stabil i Sverige. Det finns en konstant efterfrågan på duktiga frisörer, särskilt i större städer. Konkurrensen kan vara hård, men med rätt utbildning och erfarenhet brukar det finnas goda chanser att få jobb. Vad tjänar en frisör i genomsnitt? Lönen för en frisör kan variera beroende på erfarenhet, arbetsplatsens läge och storlek, samt dina specifika färdigheter.
En genomsnittlig lön för en frisör ligger någonstans mellan 25 000 och 32 000 kronor i månaden, före skatt. Erfarna frisörer och de som driver egna salonger kan tjäna mer. Vilka egenskaper är viktiga att ha som frisör? Förutom att vara skicklig med sax och kam behöver du vara kreativ, ha ett gott öga för detaljer, vara noggrann, ha god kommunikationsförmåga och vara serviceinriktad. Det är också viktigt att vara tålmodig och kunna hantera olika typer av kunder. Finns det möjligheter att utvecklas i yrket? Absolut. Du kan specialisera dig inom ett visst område, som till exempel färgning, extensions eller herrfrisyrer. Du kan också gå vidareutbildningar för att lära dig nya tekniker och trender. Många frisörer väljer också att starta egna salonger eller bli utbildare för andra frisörer. Kan man jobba hemifrån som frisör om man inte vill vara anställd? Ja, det är möjligt att jobba hemifrån som frisör, men det finns en del regler att tänka på. Du behöver ha ett godkänt arbetsrum som uppfyller kraven på hygien och säkerhet. Du behöver också registrera din verksamhet hos Skatteverket och ta ut de nödvändiga tillstånden. Det är också viktigt att du har en ansvarsförsäkring. Många frisörer börjar med att jobba hemifrån på deltid för att bygga upp en kundbas innan de eventuellt öppnar en egen salong. Tack så mycket, Alfra. Jag har fått svar på mina frågor. Varsågod, Elina. Jag är glad att jag kunde hjälpa till. Om du har fler frågor i framtiden är du välkommen tillbaka. Lycka till med dina studier och ditt framtida yrkesval. Tack så mycket. Hej då! Hej då! Hoppas att du har lärt dig mycket av samtalet. Glöm inte att kommentera nya ord som du har lärt dig idag. Gilla och dela om du vill fler samtal på svenska.